berättelsen om karriärbordet. Det var en gång en flicka som hette Agneta Gren. Hon skulle just börja sin första plats. Du ska inte vara ledsen för att du känner dig lite bortkommen. Vi ska nog hjälpas åt, du och jag. Först ska du ha en arbetsplats. Och ser du, det är lätt ordnat. Ja, det här är faktiskt början till ett bord. Här kommer vännen Lasse med bordsskiva och låda också. Så enkelt är det alltså idag att snickra ihop en hel arbetsplats. Så ja, lägg du bara ner väskan i lådan. Bordet är ju ditt. Varsågod. Klart för start som självförsörjande ung dam, Agneta. Slut på första arbetsdagen. Allt jobb på ett kontor är inte så förfärligt spännande. Men den här mödan gör din lön. Den som har ambition och ihärdighet kan gå långt. Alla har inte de egenskaperna. Men Agneta har dem. En helt annan Agneta än för någon tid sedan. Vad håller hon på med? Ska hon flytta? Det att Agneta fått ett mer ansvarsfullt arbete och därför behöver hon större förvaringsutrymmet. Minsann, hon gör framsteg den flickan, men så pluggar hon också på kvällarna. Just nu både stenografi och maskinskrivning. Hon tar vara på tillfällena, men arbetet ger resultat för Agneta. Ja, det tar tid att måla naglarna, fröken Svensson. Dyrbar tid. Den som vill komma någon vart, hon får arbeta. Men varför är ni då så sur, fröken Svensson? Väl inte för att Agneta har avancerat igen. Skrivorden ställs i rad, så kallad kolonn. Sidoskivan för avlastning sätts fast. Har också skrivmaskinen sin plats. Och jag får min. Och flera hutsar för förvaring hängs på utan tidsspillan och hjälp av specialister. Ja, svårare är det inte för alla Agneter på kontor att själva bygga sina arbetsplatser utan hjälp av ett enda verktyg. Thank you.
arbetsplatsen ska vara konstruerad efter uppgiften. Titta till exempel på sidoskivan. Den har den exakta skrivhöjden och den är alldeles stadig tack vare att den vilar på ett underrede av stål. Exportavdelningens skrivcentral sitter Agnetas kamrater vid V-formade skrivmaskinsbord som bygger på samma principer som Agnetas karriärbord och som här ger bekväm arbets- och behaglig ljusvinkel och stort avlastningsutrymme. Snygga ben. Stålben naturligtvis. Men är det inte vår Agneta? Jo då. Hennes ambition, kunnande och hennes yrkesintresse har fört henne från klarhet till klarhet. Och tro mig eller inte, men nu har hon blivit inköpschef. Och för de nya större arbetsuppgifterna har hennes funktionella nya arbetsplats byggts upp. Men det är bara kombinationen som är ny. För hon har samma bord som hon fick på sin första arbetsdag i företaget. Bordsskivan har bytts ut till en större. På sidoskivan står nu en kalkylmaskin, telefoner. Ja, liksom Agneta har bordet vuxit med uppgiften. Vår lilla berättelse slutar här, likadant som alla andra. Så levde Agneta och hennes karriärbord lyckliga tillsammans i många, många år. Hej, hej. För ni kommer ihåg, det började med ett stativ, ett underrede av stål. Stativ med skiva. Låda till höger. Låda till vänster. Låda och hörts. Två hörtsar. Sidoskiva. För skrivmaskinen med hertz för papper och kuvert. Eller sidoskiva för kalkylmaskin med hertzar för pärmar, kataloger, blanketter etc. Och så bordet med större skiva. Och fristående sidobord med olika placeringsmöjligheter. Sidoborden kan ställas i rad och utanför dem skrivborden. Sidobord med V-format skrivmaskinsbord. Avlastningsskåp som kan ställas på höjden eller liggande. Och så databordet som konferensbord. Ja, Åtvidabergs dataserie kan anpassas till varje arbetsuppgift på det moderna kontoret.